ger nu en jättevarm applåd till min favorit, Hasse Brontén! Fan vad udda, va? Polis och komiker. Måste bara patrullera av scenen lite här först. Jag har varit på kurs. Jag vet inte om ni har läst i tidningen. Vi får ju använda vår pepparspray nu. Inom polisen. Det är vårt nya vapen, pepparspray. Jag gick den här pepparsprayutbildningen. Det är den sjukaste utbildningen jag gått någonsin i mitt liv. Vi ska spraya varandra. Vet ni varför? Jo, för vi ska känna hur det känns att bli sekundärkontaminerade. Då kan vi lika gärna skjuta varandra också, eller hur? Och vet, på den här utbildningen, de sprayar, så skulle vi låtsas gripa någon då, vet du. Det spray, och det gör så ont att få den här pepparsprayen i ögonen, vet du. Det tog en halvtimme att bli människa igen. Man bara, du är gripen, du är gripen. Bara, nej Hasse, han är där borta. Bara, du är gripen, du är gripen. Men du vet, sen man hade gått den här utbildningen, då fick man den här pepparsprayen. Jag åkte på Sveavägen här i Stockholm. Åker, stannar vid ett rödljus. Kommer upp en kille bredvid mig, cabriolet. Tittar på honom, jag känner igen honom, det är en kriminell kille. Han tittar på mig, känner igen mig som polis. Så ger han mig fingret liksom. Och jag har pepparsprayen i handen. Jag tänker så här, det är säkert dumt. Kanske till och med olagligt, men jag sprayar, tänkte jag. Visst, jag har glömt att veva ner rutan. Oj, det var ju helt sanslöst. Tack. Jo, jag var faktiskt iväg i januari. Jag var på något som heter World's Funniest Cop Competition i USA, i Jacksonville, Florida. Det är helt sjukt att det finns en sån tävling, eller hur? Mm. Och kom trea, alltså världens tredje roligaste polis i svensk. Ja. Av fyra deltagare då, men ja, skitsamma. Skitsamma. Men i alla fall, jag var där, hade inget att göra då. Det var, hade de så här, Alligator Farm. Jag tänkte, det finns det något coolare än krokodil och alligator? Jag tänkte, jag ska åka dit och kolla på den här Alligator Farmen. Kommer dit, det var bland det tråkigaste jag gjort. De bara låg där. Hände ingenting, man försöker köpa fisk liksom, bara kasta in där. Kom en hel fågel och hämta, flög iväg med fisken. Stod och tittade på alligatorerna och bara låg och låg. Sen ser jag liksom, en alligator har liksom en bajskorv på ryggen. Ha, det blev det roligaste, alltså. Jag började fundera, vad kom den där ifrån? Det var liksom ingen fågelklutt, utan det var en riktig kringla liksom. Tänkte en hund som har varit där och du checkar upp min brorsa, ska hämnas? Eller vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt liksom? Och det värsta tycker jag att han ligger där, fattar ingenting och polarna säger ingenting. Va? Kanske var en tjejalligator, vad vet jag? Få hem en kille liksom, han ska kliva på där bakifrån. Jag menar, han säger ju inte att, ja, de bajskor på ryggen, utan han säger att han har tvättstugan eller vad, någonting sådär, va. Och tjejpolan, det blir ju tjejpolan, kom fram. Lisa, du vet att du har inte fått så mycket killa på sista tiden, eller hur? Nej. Det är så här att du har en liten bajskor på ryggen. Har jag? Så hon åker hem och kollar och bara, jag menar, hur fan får en alligator bort en bajskorv? De är ju fan lika korta armar än Jan Guillou, liksom. Det är helt sjukt, alltså. Folk frågar mig så här, Hasse, är det som på film när man provar knark så där? Varför provar man knark på tungan? Ja, men jag ska berätta lite om knark för er, va? Varför provar man kokain? Jo, för kokain är lokalbedövande. Så doppar man liksom fingret i kokain, tar det på tungan, så blir tungan lokalbedövad. Och då kan man med största sannolikhet säga, okej, jag har gjort ett kokainbeslag. Varför provar man då heroin? Jo, för det ger en sån sjukt skön känsla i hela kroppen. Men många frågar mig så här, men Hasse, när får ni skjuta då? Ni har ju vapen, när får ni skjuta? Ja, jag kan berätta för er när vi får skjuta. Vi får skjuta vid tre tillfällen, vid hotfulla situationer givetvis. Ett, skjuta för att skada personen. Två, skjuta för att varna personen. Och tre, skjuta för att chocka personen. För att skada personen, skjuter honom i benet. För att varna personen, jag skjuter i luften. För att chocka personen, jag skjuter mig själv i benet.
Tack så jättemycket, Hasse Brontén.